fortsätta med en visa som är tillägnad Jan Myrdal. Blod och våld, sprit och knark, terrordåd, Mr. X och Clark. Men lång och blond och kall som is, med batong i hand stod en svensk polis. Han kom hit för att skipa rätt, skipa rätt där det osar hett. I slummens träsk, i regn och dis, i en radiobil satt en svensk polis. Han skrev hem till sin far och mor, som långt bort i sin stuga bor. Om jag dör på ett våldsamt vis, så dör jag dock som en svensk polis. Hårda tag blev hans strategi, grepet as för epilepsi. Den jäveln kom med medicinskt bevis, men man lurar ej en svensk polis. Ja, han är hård, men blir aldrig van att se en utlänning vandra fritt på stan. Den som gör det blir av skadan vis, för självförsvar, det kan en svensk polis. Otack är konstapens lön, fast han slår en gul och grön. Så kallas han för Gestapo-gris. Livet är grymt, sa en svensk polis. Det krävs män av ett sällsynt slag för att slå vakt om vårt rikes lag. För att ta fnask gratis givetvis, som är 13 år krävs en svensk polis. Den stolta dag som hans drömmar ser, skall allt ogräs mejas ner. Med disciplin och med exercis, och fyren själv ska vara svensk polis. Det var en gång en yngling som jobbade och stod i. Han tänkte hela tiden att vad stort det ska jag bli. Och därför tog han kurser som alltid brukligt är för den som har en önskan att bli facklig funktionär. Så hände det i facket att ombudsmannen dog utav en skrumpen lever som av groggarna fått nog. Det kom som skänk från ovan, det bästa hade hänt. För han som ville bli något stort stod dörren nu på glänt. Med LO-brev på fickan, med kurser här och där, hans näsa peka uppåt mot en facklig karriär. Han talade om löner som bättre skulle bli, om blott vi alla väntade på mer demokrati. På mötena i facket fanns nästan inget folk.
vår nye fine ombudsman. Han stod där som en tolk. Han talade om tider som var klassens tradition. Ett levande exempel på sin egen revolution. Konflikter är av ondo, han sa med helig glöd. Hans själ var svart och mörk som röd. En färg som han fått gratis av ädla givare. Det kom från underhandlingar med arbetsgivare. Han var en av de många vars namn ej var så känt. Han extra knäckte som polis, hos Epo som agent. Men då blev han igenkänd och folket skrek ovi. Han är ju gammal medlem i vårt kära SAP. Lever Naxos-grumpen på denne ombudsman. Han brände sig så illa, så kremerad också han. Nu har vi fått en ny en med samma varma glöd och samma svarta mörka själ. Och näsan den är röd. Fram där på skärmen, han sitter och svamlar en stund. Sen tar han sig plötsligt samman och öppnar sin välsmorda mun. Hans nuna är fårad av sorger, leende tungt som bly. När han seriöst ordinerar en svältkur som inte är ny. Dra svångremmen åt, dra svångremmen åt, visa samhällsansvar. Dra svångremmen åt, dra svångremmen åt, visa samhällsansvar. Våra händer drar sig till bältet, vi drar åt ett par hack till. För vi är väl tvungna att göra som Nilsson och Nicolän vill. Att det kommer ifrån direktörer är inte så svårt att förstå. Men nu är det också vår fackpamp som kommer med budskapet så. När vi visar samhällsansvar, det är vårt ombud som tar till det sista hål han har kvar. För han är en fågelskrämma med uppgift att hålla oss ner, så att de som sitter på fläsket kan
njuta sin välfärd i fred. Jag ska bara säga att jag har inte talat om något fläsk, va, utan det är 3-4 brödskivor. Nej! Nu tar vi av hans livrem. Han står där med römman var. Vi lägger remmen om halsen och spänner åt den och drar. Så kommer turen till hans åtta vänner. Vi tar dem i en enda buss. För en av deras livremmar är så lång att den säkert når ända runt. Dras svångremmen åt, dras svångremmen åt. Visa samhällsans mål. Dras svångremmen åt, dras svångremmen åt. Visa samhällsans mål. Verkstaden var det som att komma till en fest. Röda flaggor över hyllorna med kablar. Vi skulle fira sista arbetsdagen på Eriksberg. Nu skulle torpet slaktas, det var ingen mer med det. Och kompisarna skingras, det var ingen mer med det. Och inga utsikter till bättre jobb. Till Arendal och Cityvarvet ska vi flyttas över. Och på det nya stället, vad väntar oss väl där? Vår industriminister, han har nyligen förklarat att med pengarna till varven får det faktiskt vara slut. Se Jan som varit där i 14 år. Han sitter där med lappen. Lappen som ger jobb. Vart då? Till Arendal. Där är det lika illa. Så den dagen kommer säkert när Jan blir sänd tillbaka. Hit till Eriksberg som redan har lagt ner. Som redan har lagt ner. Bye.
först och fackets linje för dispensionera mera. Lägg gärna ner varenda varv, kanske inte vårt, men nu kamrater är det vi som sätter hårt mot hårt. Denna melodi är en fanfarsignal. Rädda jobben, rädda varmen, strejk, strejk, strejk. Det talas mycket om naturlig avgång, men den har ingenting gemensamt med natur. Om 10 000 man på en enda gång slängs ut på gatan, och se på fanrubrikerna blir höga så som hus. Som motskandaler myntas ett begrepp, naturlig avgång. Lämpligt till flitigt bråk i ett förhandlingsbord. Men naturlig avgång, dessa ändå, det är nästan mord. Jag har bara jobbat här i 10 år. Och det kanske inte är så mycket, men det är i alla fall en tredjedel av mitt liv. Farsan, han jobbar här i 40 år. När jag var 10 år så gjorde jag mitt första jobb här. Då fick jag följa med honom och måla golvet på snickeriverkstaden. Han fick astma sen, men tror ni att han stannar hemma för det? Varje morgon fullkomligt kröp han iväg för att få sätta igång sitt arbetsgäng. Det var på den tiden då gubbarna fick avlöna en av sina egna för att hålla rätt på ackorden. Nu är gubben slut och det är varvet också. Men det ska jag säga er, att maken till den sammanhållning som vi har haft här, det kan man inte hitta någon annanstans. Denna melodi är en fanfarsignal. Rädda jobben, varven, strejk, strejk, strejk. När en sjösättningsceremoni går ut av stapeln krossas en champagneflaska av en välmanikyrerad redardrottnings hand. Fotoblixtarna blixtrar, kamerorna surrar, men vi som skapat båten, vi finns inte med i bild. Vi som byggde skeppen, det är vi som nu får gå. Men de som plundrat oss vill inte lagen förebrå. Hela arbetskollektivet skrotas medan facket tittar på. Något som påstår att det finns för många båtar. De vet inte mycket om hur jordklotet ser ut. Om vi producerar samlades
vid stapelbädden. I en ödesmättad stämning av bitterhet och svek slår timman för vårt sista fest. På kajerna står vi i tätnande led, i hjälmar och i ställ, och vi väntar på att våra händer stark, på att varvet sista båt ska gå ut på de sju haven. Hela pressen är där, liksom halva societén. Här förenas dop och begravning. Varvets chefer håller tal och säger sorgligt, men nu slår timman för vårt sista skepp. Och när redarfrun har kastat sin butelj och champagnen rinner ner för skrovet, släpps förtöjningen och båten glider ut, och man hurrar för det stora hånet. På kommandobryggan står guldkalven och ler, men skrattmåsarna har börjat gråta. Och vid middagstid, när det hela är förbi, då slår timman för vårt sista skepp. Vi knyter våra nävar och vi sträcker dem mot skyn. Vår vrede skummar som en stormvåg, men när vreden är för sen har dess upphov hunnit fly, och kraften rinner ut i sanden. Jag steg upp ur sängen, gjorde frukost, gick iväg. Jag har aldrig känt mig så beslutsam, till det som nyss var dröm kan snart bli verklighet. Då slår timman för vårt sista skepp. De är snälla som lamm, fast de ylar lite grann. Så har våra falska hedar sagt till slaktan. Men idag ska de få se, vi kan vara vargar med. Idag så börjar strejken. För idag så börjar strejken. Vi har äran ikväll att ha den facklige förtroendemannen Aron Dahl här. Välkommen Aron, du som är expert på varvsfrågor. Jag skulle gärna vilja fråga dig, Aron Dahl, hur ser du på varvsjobbarnas framtid? Ja, det skulle man kunna sammanfatta i några små enkla fraser som, ja, det kan man tänka att man inte men man tänker med naturlig avgång. Och sen vad man tänker att man kan man det kan man tänka med naturlig, man tänker med pension. Och så kommer du att tänka mig som att jag kan tänka mig att jag kommer att tömma mig när man är naturlig. Ja, för det är en förtidspension. Och så kommer man att tänka mig som att man kommer att tänka mig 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 att man kommer att tänka mig. Och så kommer du att tänka mig att man tänker mig att man kommer att tänka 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 mig att man kommer att naturlig avgång. Ja, det var väl ungefär det. Jaha, vad har du då att säga? Ja, en applåd för Aron Dahl, ja. Vad har du då att säga om aktiebolaget Svenska Varvs framtid? Tystnadsplikt. Mm.
minns du då jag var liten? Till jobbet gick du ifrån mig. Du ville ge mig en bättre framtid och därför slet du ut dig. Du jobbade natt och dag för att ge mig allt som fanns. Dockor och kläder och veckopeng, men själv fanns du ingenstans. Och när jag slutade skolan med betyg som var ganska bra, betalade du min utbildning för ett yrke skulle jag ha. Men nu så vill jag säga dig, jag når aldrig dit jag skulle nå. För nu i krisens dagar finns det inga jobb att få. Och snart så stänger de din fabrik, men du säger att ingenting gör. Ni får ju gå efterhand genom naturlig avgång. Men tänk dig noga för, du har släpat och slitit i alla dina dagar. Vid 58 får du nu pension. Tro inte det av tacksamhet, nej, de vill sänka sin produktion. Naturlig avgång, vad innebär det? Att ingen får jobbet efter dig. De stänger ute någon, de stänger även ute mig. Du som ville ge mig så mycket, det är nu du borde sagt nej. Till sånt som naturlig avgång, där tog du jobbet från mig. Du som ville ge mig så mycket, där tog du jobbet från mig. Ni som vandrar genom livet och tror att Palme för vår kamp, stanna upp ett tag och grubbla. Kanske är han Sveriges största pamp. Största pamp. Så säg mig, var står sossen vänner? Var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Gröna dock, var är jag sossen broder? Ser du pampens syster? Han har nog glömt dig eller gömt sig för dig och mig. Stopp. Solidaritet och trygghet, att kunna sig försörja, det är sosses stolta mål för att kråset sitt får smörja. Håll tillbaka lönekraven, krisen kräver disciplin. Sträng och Bohman ordinera samma bästa medicin. Så säg mig, var står sossen vänner? Var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar gott, var är sossen broder? Ser du pampens syster? Resultat av 40 år visar klart var sossen står. När Hans Eriksson låg och bada ut Spaniens varma vatten, kunde man i graven se Francisco Franco ta av sig hatten. När Salén och Broström talar, facket knäpper sina händer och ber en bön med staten, sen stängs varven ner i sönder. Säg mig, var står sossen vänner? Var står facket vänner? Undran och skräck jag känner. Var? Jag undrar gott, var gör facket broder? Ser du facket syster? Pampen som är facket säger alltid tot facket. Eloluliga. Nu har borgarna tagit makten, Palme talar stora ord. Sänkta priser, jobb och daghem, allt ska tas från de rikas bord. Men i Göteborg höjs skatten, det sociala rustas ner. Palmes ord om vägen lätt när man på verkligheten
ser så säg mig, var står sossen vänner, var står pampen vänner, undran och skräck jag känner, var jag har gått, var jag sossen broder, ser du pampens syster, det blir lika galet även om sossarna vinner valet. Har de gjort något bra? Susanna. Var det dott att ta? Susanna. Med bara bog? Susanna. Så långt man såg? Susanna, är de någon tröst? Ah, nej, nej. Säg krisens dag. Nej, nej. Nej, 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 med rösten får de mig. Är nej, nej. Intill nej, nej. För han nej, nej, han är gott och bad en pamp. Så säg mig, var står sossen vänner? Var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner, var? Jag undrar gott, var gör sossen broder? Ser du pampens syster? Skatten fixar Gunnar Sträng så att du blir utan peng. Sossen ljuger. Han är Sveriges värsta hand. För 10 år sedan var Sverige en blomstrande varvsnation. Och ägarna gjorde miljoner på arbetarnas produktion. Man höjde produktiviteten, men då sjönk båtarnas pris. Så man producerade flera, och snart var varven i kris. Ja, efter ruset kom krisen och fartyg fick läggas upp i väntan på bättre tider. Som flytande framtidshopp. Konkurrensen från Japan är en faktor som delvis hör hit, men grundorsaken till krisen är jakten på större profit. Salén och Broström beslöt då, när varven inte gick väl, att göra valutaaffärer, men spekulerade fel. Så staten gick in med pengar och bildade en varvskommission för att tillsammans med facket slå ner på opposition. Den leddes av herr Nils Hugo Hallenborg, Kockums chef som inte vill ha någon konkurrens ifrån Göteborg. Uddevalla och Kockums kan möjligen slippa att dö, men då får de andra varven slaktas för säkerhets skull pö om pö. Han tar på sig jobbet att rabbla nedläggningsskäl
och facket tar på sig jobbet att frälsa de sparkades själ. Kapitalet, staten och facket i tre heliga allians beslutar att lägga ner varven och låtsas som vi inte fanns. Splittrar och flyttar runt oss och låtsas och vara oss till lags med löften och falska order som senare dras tillbaks. Man överbjuder varandra en alternativ produktion. Men allt i syfte att finta bort en arbetaropinion. Kapital förstås. Får vi den utdelning på de pengarna då? Nej, det är ingen risk. De säger, nu får ni bestämma. Nu får ni bestämma med världens reform. MBL-lagen är den så enorm. Ja, varför är MBL-lagen så enorm? Jo, förstår du. Aldrig har så många fått vara med och bestämma. Så lite! De säger, lägg ner varven. Och facket säger alternativ. Vad menas med alternativ? Vilka varor fattas då? Broar. Ja, men du, Götaverken kan bygga 2 Älvsborgsbroar i veckan. Vad ska vi med så många broar till?
säger, vi säger. Vi säger, vi säger, vi säger, vi säger, vi säger. Vi säger, nu ska vi riva, riva ner grunden och samhällets bas. Kapitalismen ska helt gå i kras. Vi säger, vi säger, vi säger. Vi säger, nu ska vi bygga, nu ska vi bygga en arbetarstat. Socialismen vår framtid så klart. Fram genom staden nu mäktig skara, tågar i seger vi stås i takt. Härdade händer, kampglada sinne, så som det höves en arbetets vakt. Vi bär ett blålande uniform. Vi är från arbetarhusets kasern. Vi bär hammaren och skäran som tecken för andra gruppernas arbetarvärld. Vi är det röda gardet som till varje kamp är rädd. Kämpar för makt och människorätt och dig proletar. Fascisternas blodiga band.